Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Şerefsiz. Den här gäller inte här i Sverige. Den här Cehennem zebanileri. låten brinna! Sverige är mitt land nu. Okej? Jag kan offra mitt blod på Sverige. Så håll käften nu, som pratar mycket. Okej? Mitt blod. Jag kan offra det på Sverige. Håll käften. Allah öyle bir Håll käften din prophet. Han är kidnappare. Han har haft sex med ett barn.